är säker. 110% säker att Sverige vinner. Lätt. Fint. Ta med guldmedaljen. Jag har gjort väldigt bra ifrån mig. Alla lagkamraterna med. Ja, det är svårt att beskriva. Kärlek! Kärlek! Kämpainsats. Vad har du för känslor? Jag vet inte. Lycklig! Lycklig? Ja. Hörrni grabbar. Det är guld. Ja. Fan vad guld. Det är guld. Alltså vad, när slutsignalen går, vad tänker man? Ja, underbart. Underbart. Det är tårar här. Ja. På alla tre nästan. Vad, alltså, berätta laget, vad är det för lag vi har? Ett underbart gäng som trivs ihop. Alla kämpar. Alla kämpar. Vi kan tillsammans. Laginsats och kul ihop. Vi är aldrig upp. Men det bästa är att vi är ett lag, vi gör det som ett lag och vi gör detta tillsammans. Det är det bästa vi någonsin har gjort.